Sam is the hero next door. Pontypandy kryllar av välgörenhetsaktiviteter idag. Brandmännen håller på att samla in pengar till barnhemmet. Och Ture hjälper Bella med lite reparationer. God morgon, Ture. Har du blivit murare nu? Jag tog mig nog lite vatten över huvudet, tror jag, när jag lovade Bella att montera hennes nya dusch. Vad har du i väskan, Sam? Lott pengar till barnhemmet. Jaha, ja, då ska du få lite av mig här också. Åh, tack. Då har vi fått ihop 300 pund. Tack så mycket, Ture. Hallå, är det någon här? Herrejösses, Bella. Här ser mer ut som en loppis än ett café. Bara snälla Tore som hjälper mig med den nya duschen i sovrummet, ja. Jag passar på att städa lite på samma gång. Bella, vad sägs om att köpa en lott? Åh, ja, jag köper ett helt block. Åh, nej! Jag har tappat allting på golvet! Ja, det är ingen fara, Bella. Det ordnar jag. Åh, tack så mycket, Sam! Här har du lotterna då, Bella. Jag kunde sälja dem till alla mina vänner. Åh, mamma mia! Jag var så klant idag! Vilken vacker fruktkorg, Elvis. Konstigt. Det var väldigt olikt Doris att vara sådär generös faktiskt. Jag tycker det var väldigt snällt av henne. Hej, hej. Hej, Sam. Doris har donerat den här fina fruktkorgen. Har hon blivit sjuk, eller? Det där, åtminstone det som vinner den här frukten att bli. Vad är det som pågår här då, brandman, Sam? Vi håller på med välgörenhetsinsamlingen, kapten. Vi har fått ihop 300 pund. Utmärkt. Jag visste att jag skulle klara det. Sängen till sängloppet i eftermiddag står här bakom. Ja, verkligen synd att jag inte har tid att hjälpa till. Hur går det för er? Jo då, det var allt en bränt backe där. Säger du det, va? Jag är så slut nu att jag verkligen skulle kunna använda den här sängen på rätt sätt. Nu har jag städat, nu är jag färdig. Min dusch är bra nu. Ja, nu är jag klar ute, Bella. Jag ska bara samla ihop mina saker. Nu är bara te dags. Blöt cement. Hej, Ture. Nalle, håll dig borta här nu ett tag. Jag vill inte veta av något bus med min cement, inte. Jag vill ju bara skriva mitt namn här. Nej, du, Nalle. Inga tricks nu. Nej då, jag lovar. Vill du ha lite godis? Ja. Jo, tack det. Ja, det vore gott. Nalle! Väntar du bara tills Doris får höra det här? Vad är han för slags busschaufför egentligen, Ture? En riktig slöfock är vad han är. Hejsan, Doris. Vi är ute på ett sponsrat sänglopp. Sänglopp? Ja, be inte mig om hjälp inte. Jag orkar knappt med shoppingvagnen ens. Knuffa på en säng, nej, vet du vad? Vad håller den där Ture i hus nu idag? Ska du vänta på bussen när du kan få skjuts med vår säng, Doris? Ja, om ni trugar så hoppar jag väl på då. Bekvämt var det också. Ja, lite välgörenhet skadar aldrig. Det har jag alltid sagt. Miniräknare och kassabok. Då så, då tar vi och räknar pengarna. Jösses då, var är pengarna? Vad fort det går. Det var en ganska trevlig tur. Tack, Sam. Hej då, Doris. Det där ser intressant ut. Nu
jag nästan vara klar. Bella, ska du lämna allt det där skräpet på gatan så där? Nej, jag tänker bränna alltihopa på mina gård. Ja, så då, ja, oh, vad har vi här då? Vad ska du bränna allt det här? Det är bara vara en massa skräp, Doris. Ja, jag kan se det. Och ni Doris min när vi åkte ner i backen. Hon hade nog verkligen fjärilar i magen. Brandman Sam. Ja, här kapten. Vi har en helt rös med 10 och plussar på dem 300. Vill ni komma in på kontoret ett slag? Kan du räkna de här, Maria? Nu är det säkert något på gång. Nå, kapten? Det är något mystiskt som har skett här. Det finns inga pengar i väskan. Inte ett öre. Var kan de ha tagit vägen då? När såg ni sist pengarna? I morse, kapten. När jag sålde lite lotter till Bella. Nej, men vad nu? Det här är inte min väska. Vad är det du säger? Snart har skräpet vara borta. Och nu mina dusch fungerar igen. Tack så mycket, Tore. Hallå, Café Bella? Åh, Sam! Hör på här nu, Bella. Kan du komma ihåg om du såg en svart portfölj i morse? En är jättegammal. Jag får av mina farbror i Roma. Det verkar ordna sig, kapten. Den är hos Bella. Bella, vi kommer genast och hämtar den. Åh nej, det går inte, Sam. Jag har precis lagt allt på elden. Sam? Alla närvarande och redo, kapten. Då åker vi då. Sätt igång, men. Det bara var en liten eld. Men vad är det som händer? Åh, den där kattrackan. Fram med slangen. Åh, vi alla brasors brasor. Vi är visst för sent ute. Kära någon då? Åh, vad tragiskt. 300 pund upp i rök bara. Åh, jag var så ledsen, Sam. Det var mitt fel. Oh. Bella! Bella! Vad håller hon hus, den där rika italienskan? Vad är det som händer nu då? Titta vad jag har hittat. 300 pund. Det kan inte vara sant. 300 pund, säger jag. Hon hade tänkt bränna upp dem. Doris, du vet inte hur nära sanningen du är. Hur ska jag kunna tacka dig? Det där är ju lotteripengarna. Tredje gången gilt. Nu är jag äntligen färdig, Bella. Åh, äntligen! Och om jag får säga det själv så tycker jag att det blev riktigt fint. Faktiskt. Vad nu? Vem är det som har gjort det här, va? Och Nalle! Fireman Sam, and his engine bright and clean. Fireman Sam, you.